Ja, mina vänner. Det gör vi varje år. Och det ska bli lika spännande i år att se vem som har lyckats få kulturpriset. Först tänkte jag bara ta en liten kort språkövning. Har ni hört talas om detta med riskkapitalister? Är det någon som har hört ordet förut? När jag var ung fackligt aktiv, då tyckte vi, Åge Jensen som är någonstans här, och jag, att det här med riskkapitalister, det var rätt bra. Därför att det var ju de som satte in pengar lite riskvilligt när man skulle bygga nya industrier eller utveckla ny teknik. De var bra att ha för att det var inte säkert att de behövde få tillbaka sina pengar. De var beredda att satsa och ta risker. Numera så kan en riskkapitalist vara en som får de säkraste pengarna som finns, nämligen de som betalas ut ifrån kommuner och landsting. Det är inga direkta riskkapitalbolag, utan det är ju säker vinstkapitalbolag det handlar om. Och det kan vara bra att reda på, tycker jag, i den fortsatta debatten. Framför riktiga riskkapitalister, bort med de här vinstkapitalisterna. Och nu då, hörni, så är det dags. Och det här kulturpriset har faktiskt delats ut nu, jag tror snart i, det måste vara 30 år. Och det är många kända figurer och organisationer som varit med på törn. Anna Lundgren, Bjarne Gomets, Gotthard Sjölander, Rockparty, Smalspåret och Kurt Snygg också som här idag. Så det är alltid intressant att se vem som kan gå vidare. Och jag tror vi tar en fanfar för pristagarna. Årets kulturpris går till Vena musikkår. Och motiveringen lyder: Vena musikkår som med pukor och trumpeter skapar gott humör hos såväl gammal som ung. En stor applåd för Vena musikkår. Och sen kan väl en eller ett par ansvariga komma upp här, så ska vi överlämna också. Thank you.